Det krävdes mycket planering i och med att man gör en elitsatsning med sin hockey men också har tillgång till väldigt bra studier. Jag rekommenderar alla som har möjlighet att få chansen att gå på NIO och göra det. Lärarna i skolan, ett gott samarbete och en god kommunikation med tränarna. Välkommen till en introduktion om ishockey och NIU. I den här filmen kommer du få mer information om NIU och höra från fler inblandade vad NIU innebär. NIU är en satsning på en dubbelkarriär. Elitsatsning, ren idrott, i vårt fall ishockey, men också kombinera en satsning med gymnasiestudierna. Syftet med NIU är att få fram framtida nationell och internationell elit, elitspelare, både på herr- och damsidan. Svenska NIU-systemet ishockey håller ju riktigt, riktigt hög klass, världsklass, toppklass. Övriga hockeyvärlden är ju jätteavundsjuka på oss. Vi har höga krav på dem som har NIU, men vi jobbar också med tillsammans med dem. Vi har utbildningar, kompetensutveckling och inte bara med dem som håller på med hockeyn, utan vi jobbar jättemycket ihop med skolledare och rektorer som också hjälper oss i det här. Så att vi har nätverk med rektorer som vi jobbar med hela tiden och nätverk med dem som är ansvariga för hockeyn där, som hjälper till att tänka och tycka och putsa på saker. Elevnöjdheten är ju jättebra. Vi är superstolta över nöjdhetsgraden och det är ju, vi tittar ju på allt. Trygghet, mår ju bra, uppbackning i skolan, anpassning med skolan, tränarna, instruktörerna. Och där håller vi extremt hög nivå. Alltså det är så roligt. Men vi vill hela tiden bli lite bättre. Så att man får inte vara nöjd. Står man kvar på den platsen man är kommer man ingenstans, utan man måste hela tiden flytta sig och det försöker vi göra. Mina förväntningar var mycket träning, specifierat individuell träning. Jobba mycket på detaljer, grunder, tillsammans med andra väldigt duktiga hockeyspelare och från där bygga upp en grund som man tar med sig in i lagträningen sen. Det krävdes mycket planering i och med att man gör en elitsatsning med sin hockey men också har tillgång till väldigt bra studier och kombinera de två, vilket betyder att man behövde mycket planering. Men också att man hade verkligen chansen att utveckla sig som hockeyspelare med alla grunder man hade på isen. Man mötte detaljer hela tiden, man fick väldigt specifierad hjälp. Alltså, tränarna var där för att hjälpa till samtidigt som man hade tid i skolan och för hjälp av lärarna som hade hänsyn till att man spelar hockey på hög nivå, vilket gjorde att man hade extra studietid med dem om man behövde. Elevhälsan fanns där för oss studenter som tränade väldigt mycket både på morgnar och kvällar. Vilket gjorde det mycket enklare att när man väl var i ishallen fokuserade man på hockeyn, när man var i skolan då fokuserade man på skolan för att man hade tid till båda delarna. Skolan fanns där jättemycket. Det var ju liksom så, låg man efter med skolan någon gång, då tog ju tränarna hänsyn till det, för att skolan, man måste ju klara skolan också. Men hade man allt under kontroll, då var det ju bara att träna, gå till skolan. Och det var en jättebra dialog mellan skolan och tränarna. De visste vart man låg på alla plan liksom. Så det har betytt jättemycket för min egen del i min satsning liksom, att ha det bra stödet från båda delarna och kunna prestera på båda ställen. Före skoltid, måndag, onsdag, fredag startar vi här i Frönaborg och då är det samling strax innan 7. Och så är det is och fys fram till klockan 9. Det är frukost i Frönaborg. Vi tycker det är det bästa att ha den här innan vi skiljs åt och de går till skolan för att samla upp alla. Och sen åker de från Frönaborg till Katrinlunds idrottsgymnasium där de går på skolan och startar där ungefär klockan 10. Du måste ha ett jäkla driv, givetvis. Du måste ju ha förståelse för att hockeyn är prio i alla frågor i det här läget. Det är inte så mycket mer fritid än träning och du måste bestämma dig från början att det är det du vill.
Jag tycker det är en fantastisk möjlighet att kombinera treårig gymnasieutbildning som är som sagt skolutbildningen och en härlig hockeyutbildning. Så att jag rekommenderar alla som har möjlighet och få chansen att gå på NIO och göra det. Jag vet också att pedagogerna på skolan är ju oerhört drivna för att vägleda eleverna på bästa sätt och klara av den treåriga gymnasieutbildningen som är minst lika viktig som hockeyutbildningen. Det finns ju andra alternativ. Det finns lokala alternativ som är jättebra också. Du måste tänka helheten här och det är ett elitförberedande program. Det får man inte glömma av. Sen är det också givetvis konkurrens att komma in, men det är ett stort paket och du måste också förstå att skolan är viktig och hänga med på lektionerna. För det finns inte jättemycket tid utanför skoltid att ta igen, även om en del behöver det. Så att helheten måste man tänka på. Mer än 100 går inte, men 100%, 100, det gäller. Det är avgörande, annars kommer det inte funka tyvärr. Det finns en nära koppling mellan NIO och landslagsverksamheten. Våra landslag på ungdomssidan med U17 och U18, både på herr- och damsidan, drivs ju, där fostrar vi och förbereder våra spelare för våra internationella landskamper som vi är ute på, turneringar. Så NIO är ett stor del av svensk hockeys utveckling. Jag, Thomas Pannanen, Andreas på U18 dam, vi är ute på sådana här besök som jag är idag här i Karlstad. Veckovis. Vi försöker få till så att vi har ett besök på varje ställe, minst en gång per år. Och det får kontrollera av och se hur verksamheten bedrivs, men också stämma av att är vi någonstans inom svensk hockey. Hur känner föreningarna, hur känner skolorna? Är det någonting som vi kan stötta med? Och vi kan också ge dem verksamhet, vad vi ser utifrån internationella matcher. Ge dem att ja, men de här grejerna måste vi kanske skruva lite på. De här grejerna, här ligger vi bra. Kopplingen mellan NIO och landslagsverksamheten, den är stark. För att få det här att lira så gäller det att skolor tillsammans med föreningar givetvis organiserar så bra som möjligt för att det ska vara möjligt för eleverna att komma så långt i båda de här karriärerna. Men det handlar också väldigt mycket om att eleverna och hockeyspelaren tar sitt ansvar också. Lika viktigt som det är att vara på varje hockeyträning, att göra varje fyspass, att stå i skotttältet, så är det precis lika viktigt att förbereda sig inför lektioner, vara på varje lektion som det ges tillfälle för, att förbereda sig inför prov så att man är redo även för den typen av match och kunna prestera så bra som möjligt när det är dags. Men skolor försöker att skapa så goda förutsättningar som möjligt för eleverna, och det kan man göra på olika sätt. Dels så kan det handla om att man tillsätter olika lärarresurser som kan ha lite extra tid i sin tjänst för att hjälpa eleverna. Och utöver de lärarresurserna så kan man ha extra mentorstöd, man kan ha extra undervisningstid. Det är heller inte ovanligt att man arrangerar skola även på loven för att kunna hjälpa eleverna och ta igen sånt som man har missat, eller faktiskt för att man ska kunna ligga i god fas inför nästkommande uppgifter. Det är inte ovanligt att hockeyn tar en liten del av skoltiden faktiskt. Och här löser skolor det på lite olika sätt. Det handlar dels om att vara tydlig med en planering. Att eleverna vet vad som förväntas göras på lektionerna som man missar. Det handlar också om att kunna arrangera och organisera kanske prov vid andra tillfällen som passar bättre för eleven. Samtidigt så är det ju också så att man behöver som elev vara aktiv och påslagen på lektionerna för att ta dem i beaktande så mycket som möjligt. För att hjälpa elever som mår dåligt eller som har risk för att hamna i ohälsa på grund av sitt idrottande kombinerat med skola, så finns det också olika sätt att stödja eleverna på. Det finns alltid en elevhälsa på respektive skola där man kan få hjälp av skolsköterska, kurator och skolpsykolog vid behov. Och tipset är väl kanske att alltid börja i den änden. Skulle det vara så att man känner att där kan jag inte få tillräckligt med stöd utifrån den situationen jag är i, så ska man som skola tillsammans med samarbetsföreningen hitta lösningar tillsammans med idrottspsykolog eller annan liknande kompetens. Så att stöd finns, absolut.
Det har varit en gemenskap mellan alla polare och samarbetet mellan skolan och hockeyn. Det har fungerat väldigt bra för mig med tanke på att man kan kombinera både skolan och hockeyn. Och det har varit ett bra samarbete som gör att man kan klara av bägge delarna. Men det är klart att vi har hjälpt varandra. Det har varit tidiga morgonar och sena kvällar. Och då har vi kunnat hjälpa varandra och pusha varandra för att fokusera bra i skolan men även på här i ishallen. Men för oss har det varit viktigt med det här samarbetet genom att när vi missar mycket och inte är i skolan när vi har bortamatcher eller om vi är med A-laget och tränar så finns det resurser i skolan som vi kan åka dit och sätta oss med enskilda lärare och gå igenom det vi har missat och kunna ta igen det. När pressen är hög då är det väldigt viktigt att ta hjälp från om det är på isen, tränaren, sträcka ut en hand och fråga vad kan jag göra här eller så här. Just nu så känner jag så här, samma sak i skolan, att när det är mycket, ta hjälp, ta all hjälp du kan få, för alla finns där för att hjälpa dig. De vill göra dig bättre, vilket de kan göra om du frågar och ber om hjälp och visar att du behöver det, för de är här för din skull.